Jag kommer att tänka på Povel Ramel. Han berättade en gång att han hade en grammofonskiva som bestod bara av applåder. Och när han satt hemma vid sitt piano och jobbade och inspirationen tröt, då satt han på den där skivan. Så ställde han sig vid pianot och bockade och bockade och tackade för applåder. Och se, då kom idéerna farande igen. Tack, underbara applåder, det klingar så vackert.